What's up? Det är Messed Up Swede. Just nu ska jag kolla Chucky. Den här heter Killstreak. Så att ja, vi vet ungefär vad Chucky rappar om. Så att ja, vi får se. Jag försöker mest lyssna på flows och så vidare om de verkligen kan rappa. Jag bryr mig inte så mycket om att de snackar om saker som händer och sånt där. Så glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Let's go! Bygga upp 01an. Du är falsk, du blir klippt, bara håll det äkta. Inga bevis, bror, de brinner, de vill bara häkta. Tömde hela maget, hela orten blev väckta. De kan rad för rad till låtar som läkta. Alla vet drill. Han rad för rad på låtar som är läkta, ja. Jag tycker vi ser ganska mycket nu med läkta låtar och sådär. Men ja. Jag reagerar bara på officiella drops, inte läkta låtar. Hela orten blev väckta. De kan rad för rad till låtar som läkta. Alla vet drill, Chucky den bästa. På min come-up, de säger till mig att jag nästa. Hur många ops har vi fått lämna spräckta? Om jag har 50 M's, inte ens det kommer räcka. Vifta med min stick, man kan tro att jag är en trollkar. Fingerpulla kanen tills den noll kvar. Flera kroppar, alla vet att Chucky har. Fortsätter riska för jag är inte klar. Säger hur jag lever, inte hållbart. Alla vet jag kör, jag säger vem vart. Min broder han vill kliva, känner bara hat. Glider i en skysig fri bil och denna automat. Underhåller inte skitsnack för det bara prat. Späckan vadå gang, heavy bang, bro i kill shit. Ge han den i huvudet, bro no weak shit. Hungrig så han satte på sin kill switch. Här trycker han bollen, han har kill streak. Här trycker han bollen, han har kill streak. Späckan. Gillar hooket. Jag gillar hur de har typ dubblat hans röst i hooket också så att det låter annorlunda. Späckan vadå gang, heavy bang, bro i kill shit. Ge han den i huvudet, bro no weak shit. Hungrig så han satte på sin kill switch. Här trycker han bollen, han har kill streak. Här trycker han bollen, han har kill streak. Späckan vadå. Så hattrick, ge han bollen, han har killstreak. Damn. På sin killswitch, hattrick, ge han bollen, han har killstreak. Hattrick, ge han bollen, han har killstreak. Späckan vadå gang, heavy bang, bro i killshit. Ge han den i huvudet, bro no weak shit. Hungrig så han satte på sin killswitch. Hattrick, ge han bollen, han har killstreak. Om någon försöker svära att det blir mord. Spiller inte henne, spiller blod. Trodde det var, hade min pistol. Tagga när det regnit, men tillbaks när det är sol. Akta det för såna, ingen bror. Han är fake. De streamar med musik för de vet jag rappar hur jag går. För min bror i livet utan ute typ om 10 år. Blod på mina händer får de dö, stå på 10 tår. Knocka dig med kulor bror, jag skjuter ingen här slår. Vakna inkassera, repetera bror fuck hur du mår. Vapen på oss, allt på dog det hur du går. Aktiv sina spanare typ för igår. Min bror hade avdelningen, la han hård i sol. Jag måste säga att han, alltså, han kan rappa uppenbarligen. Jag tycker om flowsen och så här, alltså. Det är väl mer bara, det kommer väl mer bara handla om, ska han fokusera på musik eller annat? Utan ute typ om 10 år. Blod på mina händer får de dö, stå på 10 tår. Knocka dig med kulor bror, jag skjuter ingen här slår. Vakna inkassera, repetera bror fuck hur du mår. Vapen på oss, allt på dog det hur du går. Aktiv sina spanare typ för igår. Min broder hade avdelningen, la han hård i sol. Hon tror jag spelar fin för jag är antisocial. De vill se mig falla bara till min gun, jag är lojal. Om du är med i gatan, tänk på dina val. Många hade gulat i en rättegångssal. Späckan vadå gang, heavy bang, bro i kill shit. Ge han den i huvudet, bro no weak shit. Hungrig så han satte på sin kill switch. Här trycker han bollen, han har kill streak. Här trycker han bollen, han har kill streak. Späckan vadå gang, heavy bang, bro i kill shit. Ge han den i huvudet, bro no weak shit. Hungrig så han satte på sin kill switch. Här trycker han bollen, han har kill streak. Ja, jag gillar beatet på den här, så big up 01an. Vissa av flowsen tycker om, jag tyckte andra versen var nog min favorit av de två. Men hooket är en banger. Det här hooket kommer antagligen fastna i mitt huvud, så det är möjligt att den här hamnar på min spellista också faktiskt. Men ja, jag hoppas han håller sig till rappen. Det är väl det enda jag kan säga. Så ja, kommentera vad ni tycker. Glöm inte gilla och prenumerera. And I'm out. Peace.